Tjena, välkommen tillbaka till vår videoblogg efter 3-4 år. Ett år tror jag det. Nej, mer. Ja, tiden går fort. 2-3 år. Du är tidsoptimist, jag är realist. Ja, välkommen tillbaks, Borka här. Ni har... kanske sett våra Instagram och Facebook-bild. Ja, jag står här på lagret och fryser. Vi alla fryser för att det är kallt, det är vinter, etc. Så vad gör du här, Peter? Jo, för här ute ser vi på vårt kalllager där vi har packmaterial och butiksinredning och annat skoj. Och det är alltså ett för detta garage här, en garagenedfart. Och där den har mynnat upp en gång i tiden står ett hus idag. Men det huset är inte vägg i vägg med vårat. Det är, jag vet inte, 3, 4, 6 meter ifrån. Så att... något har känts skumt och den här väggen som Borka står framför, den är ju byggd för kanske 10 år sedan. Och ingen minns hur det riktigt stod till bakom den, och hyresvärden har varken ritningar. Eller de har väl uttryckligen satt att riv inte den, jag tror inte det är värt besväret om det nu finns något utrymme att nyttja där bakom. Men vi är nyfikna och nu så... såg du upp ett litet hål igår, 2x2 decimeter, så vi kunde kika in och trodde ju då att vi skulle se egentligen bara ett tomt rum som vi kunde använda som lager, det var tanken. Men det var ju en ny vägg, bara en meter innanför, med då en fyrkantig plåtdörr som ser ut som någonting till ett sopkärl eller något, eller inspektionslucka. Jag tycker själv det ser ut som en Franz Jäger-kassaskåp. Ja. Så att jag förväntar mig att vi ska hitta guldtacker där bakom. Ja, jag hoppas det. Men vi var ju tvungna idag då att såga upp hela dörren så vi kommer in. Det hände precis. Och en hantverkare alldeles nyligen lämnat där. Och nu ska vi öppna och se vad det är. Förmodligen ser det väl bara tomt, men... det vore tacksamt, för då får vi ytterligare lite större lager, för det är bara från vår lokal man kommer åt det här. Så att nu öppnar vi och kollar vad som är där. Så då ska vi strax gå in här. Jag vet inte vad som finns där bakom och jag vet inte hur stort det var. Det kanske är någon tunnel eller något sånt där, och om det är det så kommer jag definitivt inte krypa in. Då klipper vi allt där och sen får vi ta projektet. Skicka in praktikanten. Ja, vi skickar in praktikanten, ja. Och låser in honom sen. Kan ju i värsta fall vara något skittråkigt som bara har med ventilation att göra. För där sitter nämligen ventilationsingång eller något, eller brandgrej. Och där ser man också motorn från en garageport. Som sagt, det är vart garage här. Ja. Men fan, nu är jag nyfiken. Jag drar igång lampan och öppna. Jag hoppas inte den här dörren låst eller någonting. Så att, ja, just det. Jag har inte kollat det ändå, tror jag. Så att följ med här så kan vi se. Oj, jävlar vad stort. Ja, det ser jag väl. Jag vet inte vad det här kan vara för något. Det här är ventilationen. Det kan vi gömma saker där. Någon vacker. Ja. Se om det är ihåligt. Och det är ingen nyckel eller sånt här. Men vi hoppas att det inte är låst från andra sidan. Det borde inte vara det. Oh, det är läskigt. Ska vi köra cellåten? Oj, oh, shit. Någonting för här. Jag tror vi får någonting här. Det ser ut som ett bord. Hur fan ska vi komma in nu då? Tryck. Oh, aj, aj, aj. Oh, fy fan, jävlar. Nej, fy fan vad häftigt. Jävla spöksloft. Ja, det blev lite avbrutet där. Det var någon som ringde. Men nu har vi fixat det med att det inte ska ringa längre. Så skrämde skit i nu så när jag började ringa om kameratelefonen. Så här ser det ut. So far. Gå in om du törs. Det ser ut nästan som en flipperspel där. Jag tycker det ser ut som en källare eller vinstkontor bara. Ändå om jag kommer kunna komma in. Jag är så smidig här. Vem om du kommer komma in? Aj, det är någon grop. Se upp för gropen. Den är värsta. Okay. Jag vet inte om kameran kan filma. Men om kommer här.
ser du? Jaha, där. Det är lite höjdskillnad. Ja. Det är lite höjd. Ja, det ska vi se. Här vill jag skriva. Kom in, annars kommer jag... Oj, massa tack. Eller träsaker och sånt. Ja, jag skulle säga att det här känns som grejer från förra hyresvärden. Ja. Det är butiksinredning. För 20 år sedan, eller? Ja, jag vet inte hur gammalt det är. Det var inte... Det är inte de modernaste hyllorna. Har du lite bord och sånt? Men hur 17 kan man ha lämnat det här och bara glömt det? Eller ja. Är det sopor? Det var länge sedan. Jag tror det finns ingen teamsport det längre kvar. Nej, men det var bara något år sedan. Ja, du ser, det är inte så stabilt här på marken. Nej, men det är ju som sagt, som man ser här kanten, det är ju körbana för garaget. Och det är rätt så kallt här. Nya butiksinredning. Nu ska vi se, där har vi en kartong här. Wow. Ja, här är vi god saker. Oj. Är det Nokia. Vad är det? Det är sisäringas. Slangslaucht. Ja, det är det. Det är cykelslang. Ja, det är cykelslang. Hur många är det? Det ser ut som en ligger. Det är väldigt många här. Crescent original, cykelslang. Okay. Väldigt mycket härligt spelrelaterat. Nej, inte riktigt. Så, det var den. Oh. Vi går vidare till... Ta inte den vägen. Cave Adventures 2.0. Det kanske står för här ljuset. No. Ja, här verkar inte finnas något kul. Är det här för något? En Nintendo-skylt kanske. Polarröd. Heart Rate Monitors Team Sportia står det här. Det var ingen Nintendo-skylt. Alltså, nu ska vi inte hoppa för mycket, men de sålde ju Nintendo på 80- och 90-talet ja. Här i Sportaffären. De hette Kullmans Lekesport. Här ser jag något coolt. Det här är sån här jättegammal julinredning som fanns på, det har jag sett på foton, på butiker på säkert 60-talet eller något. Hade, tror jag, nästan alla butiker i Gamla stan såna här speciella lampor då, ja, som man satt utanpå fasaden. De tror jag inte finns kvar längre. Den var cool. Här har vi en påse. Ja, det var tråksaker. Med galgar. Ja. Här är en kudde eller något. Ja, man kan sitta på den. Väldigt stabilt. Här ser jag något. Okej. Okay. Det är inte stenåldersgrejer, för det här verkar vara lite blandat. Här är ju någon drickakyl. Det har varit någon drickakyl här. Och redan någon gång. Det känns som lite blandad ålder på grejerna som ligger här. Ja, jag ramlar helt in för att nu lyser så dåligt. Här är en till påse med fler galgar. Okej. Okay. Mycket galgar förresten. Mm. En vattenkyl. Ja, men den är redan sett. Är det flipperspelet alltså? Nej, eller kanske inte. Flipperspel. Det är Hot Wheels i alla fall. Det är något. Ja, det är risk för ramlingsrisken är ganska stor där. Mm, här måste tömmas. Jag vet inte hur jag ska komma vidare nu. Försök att kläm det emellan. Där såg jag något intressant. Här. Tryck dig igenom det. Jag ser något här i hörnet. Det ser ut som en gammal TV. Okej. Okay. Molly har det något. Sen har vi en kartong här också. Är det galliga eller? Ja, bara öser med damm här. Åh, vad tror fan det är. Det ser ut som en TV. Är det en Philips eller? Har den VHS också eller? Är det bara som ja, det ser ut? Det är VHS. Det var en classic. Mm, vad fint. Eastback. Ja, det var lite en TV från Back in the Days. Mm, kanske funkar. Det är dammigt. Det är dammigt. Du är allergisk mot det eller sånt, säger vi. Men det är mycket större än vad jag trodde. Ja, alltså, det är väldigt enormt. Det kan man ju bo. Om jag ska se om jag får med lampan och allt. Där klev vi in. Och det måste ju vara... 6-7 meter härifrån. Alltså du får lysa här på dig, jag blir för skrämd alltså.
Jag tror jag aldrig sett så mycket galgar i hela mitt liv här. Mer butiksinredning. Se, kan lysa här kanske. Se, här är mer butik. Fy fan, men det är något roligt. I kundkorg. Det här är väl något. Ingen helström, nej. Nej. Någonting. Något. Banderoll eller något. Vi kan hitta något här till vänster. Här är vi... Det är ganska kompakt med grejer. Här är vi i tvättkorgen tror jag, eller något sånt där. Det är, och en vattenhink. Sådana där är skitbra för att plocka upp äpplen. Ja, här är vi. Någonting jag kan få användning av. Ja, nu går vi in från den där med fläkten. Ja, här under en AC kanske. En kartong till här. Och visar det galgar. Ja. Det är mycket galgar här. Lite bord och så. Mm. Oh, jag tittar. Här är det. Alltså, vad kul. Säg galgar. Låt mig galgar. Det där ser ut som något häftigt. Vad är det? Den här skylten bakom ser ut som sån här som snurrar. Och hela den här röda. Röda? Ja. Det ser ut som sån här som man har skyltfönster som vrider på sig, så har jag tre olika bilder. Ja, totalpratare. Nej, men så går det inte vrida på dem där det står något? Den blåa. Är inte sån här? Jo, det är sån här trianglar som rör på sig. Ja. Det är sån här gamla reklamtavlor. Det kan man måla spel och sånt på. Ja, kan man väl göra. Här är någon kartonger under också. Fler kartonger. Mer galgar. Ger lite ljus. Är den här lådan då? Oh, det här är en massa pärmar. Ja, vi hittade deras gamla bokföring. Kanske, eller så är det Nintendo. Aj. Är det bokföring? Jag vet inte, det är pärmar i alla fall. Det finns en massa... Jag flyttar lite. Det är lite gimmicks som finns här. Läs bara vad det står på en kant så vet jag om det är bokföring. Betalfrakt, sportiga. Ja. Bokföring. Bokföring. Här är en till. Du kan få tillbaks. Här är en till. Ja, kolla här. En kartong här. Står fil och sportfrakt. Det är också här. Det är samma som den här. Vi ska lyfta på det. En massa galger och kartong. Det är väl lite tungt för mig. Är det för tungt? Hoppas det är värt det. Vad har vi här då? Det här är inte galgar. Vad är det här? Oh, what is this? Oh my god! En TV! Vänta nu, en helt spridans ny också. Shit. LTC Color Monitor. Fan vad läckert. Helt sprojlans ny TV. Wrapped in plastic. Och sen finns det... Jag ser något. En kabel. Och det är en sån här special... Alltså, man ser här. Det ser inte vanligt ut den där. Alltså, man ser ju... Är det så här för övervakningskamera eller? Jag vet inte, en sån monitor. För det har suttit en massa kameror uppe. Ja. Yes, kolla. Det är för kameror. Ja, coolt. Ja. Så här, ska vi öppna för lite lite och kolla här sen. Fan vad häftigt. Oh, jag har inte sett en... Varför använder du aldrig den då? Kan man ju undra. Men så här vill jag inte öppna nya saker. Nej, fan vad häftigt. Det ligger saker på under också. Kablar, så fjärrkontroll lär ju finnas någonstans. Jag kan lägga upp. Shit, vad coolt. Men så här kommer inte jag öppna. Nej, vi plockar ut den här. Och så... Då får vi kolla upp lite närmare till nästa gång. Mint condition i alla fall. Ja, no shit. Ser du ena frigoliten hamnar här. Man hoppas bara inte att det är för att den är trasig och ingen orkar kasta den.
Nej, alltså den är ju ny. Man ser på plasten att så där kan, plasten är ju krispig. Krispig. Ja. Ja, nej men häftigt. Här har vi fått ett litet nytt lager. Ja. Får vi se vad hyresvärden säger. Kan vara trevligt om vi får bollar. Se om vi har hittat något mer. Det är nästan bara galgar längst in också. Men vad heter det? Jag tänker nu när videobloggen har återuppstått lite improviserat. Vi hoppar Borka Pärlor idag, men det kanske du kan fixa upp något till nästa avsnitt. Ja, precis. Vi har lågt tak här. Mm. Nästa Borkas Pärlor kommer bli extremt coolt. Någonting med Atari att göra. Ja, den ja. Den har jag haft länge. Ja. Suger på den kameran. Där snackar vi om mint. Nu ska vi se bara, hur långt in har vi kommit? Jävligt långt borta. Jag är rädd att det kommer komma ut här. Ja, det är en bit. Ja, det är coolt. Shit, det här måste vara 50 kvadrat eller något. Ja. Over and out. Om jag kan se off-knappen här i mörker. Det var den inte. Vi kan inte bara ha ett videobloggavsnitt som handlar om ett nyhittat hemligt lager. Vi måste ge er någonting mer än så. Och vi hintade för ett tag sedan om någonting som vi kallar spel sånt After Dark. Ja, vad är det för något? Ja, det är lite hemligt. Alltså, vi vet. Men om någon ska få veta på lite mer än resten så är det ju våra följare såklart. Så att ni ska få en liten förtur. Ja. Du kan filma runt lite vad står någonstans i butiken nu. Ja. Borka är lite ovan, det är första gången han håller kameran. Jag filmar här första gången i 4K så att man ser alla Peters sporer i ansiktet. 720p som tur är. Ja, 720p. Low tech. Här står det i alla fall framför en dörr som har varit i hörnan av lokalen där står endast personal. Ni kanske har märkt det när ni har besökt oss. Det har alltid tillhört oss. Här står jag, fast ni ända ni får se av mig. Det syns inte. Nej, vad bra. Välkommen. Här var mörkt. Attender. Här, utan att avslöja för mycket, och just nu är det väldigt rörigt, så att man kan ju se det här hemliga lagret vi hittar. Det var ju tur, för där kan vi kasta in allt det här efter vi har tömt det vi såg där inne. Här ska det drickas mycket energidryck här. Ja, eller vitamindrycker om man vill. Det är same shit. Det jag kan avslöja är det här. Där har vi en kundtoalett. En klocka. Där, det är precis innanför det. Ja. Pentret bredvid kommer rivas, väggen ni ser där, och ställas dit någonting annat. Här har vi också ett kök, ser som här. Ja, här var det ett tryckeri innan vi flyttade hit. Dörren vi precis gick in i, där kommer man kunna gå in hit under dagtid när butiken är öppen. Och sen klockan 6 kommer den stängas för att använda en entré här framför istället. Den här väggen kommer ryka. Ja. Ja, här har vi något intressant här på dörren. Det är här vi har Hulk Hogan här. Filma hitåt. Här är Hulk Hogan. Om ni har sett våran snygga kassadisk som ser ut som ett rör, om ni har sett borgen, en hel del av sådana produktioner har vi gjort här inne. Det här är jag snickare. Vad ska det bli här inne, sa du? Ja, det är hemligt, men det blir inte snickeri. Alla vill ju veta. Ja, jag vet, men det får reda på att den här väggen rivs. Och det var ju spännande. Okej. Okay. Mm. Jag tror det blir värsta judolokalen här. Det ser ut som vita väggar och allting. Det kan det bra, men det ska målas lite. Karatelokalen kanske? Ja, du får hålla i det. För det här är det som har varit vår lokalen som vi flyttar hit. Men inte det här. Jag kommer inte, jag är ju höjden. Take bara. My hand, Bork. Ja, jag är ju höjden så att det tar. Akta huvudet. Akta kameran. Kamerahuvudet alltså. Nu ska jag försöka komma in här. Ja. Det var kämpigt. Tack att... Här är det nya vi har tagit över. Oj, det var stort. Det är inte så fint just nu. Det ligger lite... Ser du någonting eller är det för mörkt? Jag ser bra här. Ja, bra. Jag vet inte om kameran ser bra, men jag har bra Hawkeye-seende. Så här byggs det ut med ingång, fast lite snyggare där vi kom in. Man ska inte behöva riskera livet. Där är ingången alltså. Eller kanske och här är ut och ingången som vi kommer använda när det är kväll.
Då går man in den här vägen. Vad sa du nu? Det var ut och ingången som jag filmade. När det är kväll, då går man in den här vägen. Och då finns det någonting här som är lite hemligt. Ja. Bakom den där dörren är lite hemligt. Okej, det ser ut som en toalett, men det är fiska på det, ser jag. Och här... Har inte du så bråttom nu, vet du? Här har vi... Inte med. Jag ska tända åt det, tänkte jag. Ja. Här är lite golv här. Jag tror det. Så här är ett rum till. Ja. Och oj. Det här är ju så purfärs att det här är inte ens skrivit på kontrakten. Det här är under förhandling med den här delen. Den delen vi passerar i vår, den här håller vi förhandlar. Så ja. Förmodligen blir det här också. Här blir och då är det ett utrymme bakom den väggen med spegeln. Får vi komma dit då? Sneak peek på den. Ja, det är inget spännande direkt. Men det kan vi göra om vi... En toalett här också. Det här är egentligen såna här bilder som man bara ska visa before. Inte göra en stor video. För det här är, vi har inte hunnit göra någonting än så länge. Jag måste kommentera att snygg tisha där, Boba Fett. Boba Fett. Boba Fett, mm, ja. Tack. Men det som kan vara intressant att visa, det är vad fasiken är vi någonstans. Var kom man ut? Ja, för det är inte... Nej, det gjorde man inte. Så det blev inte så intressant att visa. Nu ska vi se om man kan se ut här. Ja, kanske. Ooh. Vi är i alla fall på en annan gata än vad våran vanliga entré är. Så att... De ligger i närheten av varandra, men de är inte bredvid. Och snart så hoppas vi att det börjar bli lite inredning och färg på väggarna. Och var det här vi skulle gå in också och kolla? Ja, till. Och då kan vi börja berätta lite mer om vad det blir här. Det var det här som var en djuraffär förut. Just det. Här var en hund eller två. Mm. Norrtälje Zoo. Ska vi se. Var det här? Alla kattsandar där borta där fanns. Ja, faktiskt. Här är väldigt spännande. Det här är också en urban explorer nästan. Någon som har lämnat. Gick tror jag i konkurs. Ja. Så här har vi en till där. Får jag gå in i den då? Ja, det kommer rivas allt där, men du kan få titta om du vill. Oh, okej, okay. Det var bara en toalett. Mm. Jag trodde det skulle vara en skattgömma. Nej, det är det. Ja, det var väl typ det som fanns idag, tror jag. Okej, okay, ingen mer lokalvis här. Nej, alltså jag tyckte jag såg något här i hörnet. Ja, men det här är inte vårt. Det kommer att byggas en vägg. Här blir det något helt annat. Ja, det är tråkigt. Ja. Man får hålla ut. Det är nästa gång kanske vi kan visa mer om vi kommer någonstans. Och så drar vi en borkaspärla då. Ja, det låter ju bra. Ja. Så säger vi så. Tills dess, keep it real.